it, baby. Hoppas inte du lägger ut det på nätet. Bra, titta här. Du har on the blues. You got the blues, babe. Då kan vi köra en till då. Kör en till, Thomas. Ja, mycket gott hopp om mitt barnbarn. Kör en till, Thomas. En gång till. Ja, det här kan jag inte spela. Det här funkar inte nu. Nej. Den kan du ta. Ja, men då får jag först hitta vilken tonart det är. Vilka nästa? Ska vi ha det? Ska det vara så? Nej. Nej, det är ingen bra. Jag ska hitta en bra låt till det.